Right. And that's the start of the ranking final number one for places 36 to 14. Petra Valdova, Anita Magaya, Mikaela Bakes, Emma Zelitska, and Emma Fosar. Jag fick inte komma ner i position så får jag lugna att det var stressat. Jag körde halvåret. Ja, precis. Och det är nästan bra till starten, tror jag. Om du kommer in i din ox så ska du bara knydda och så fort du ska göra någonting så kan du tappa så och så. Och han släpper in dig då på starten. Han har tänkt på utsidan. She should just boost it now. Yeah, she should just take off. Emma, there you go, Michaela. Oh, we have a Sturzmittel von zwei Läuferinnen gesehen. Arm, Emma, arm! Take your back legs, Slovakia. Come on, Emma! You need one left behind. Come on, Emma! Two left to go. Eight, you can be happy. Eleven. From Netherlands, second, Anita Lagai, Kazakhstan.